10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör, kom igen Oskar. 80, håll mitt över krön. 40, sen höger 2 minus. Alltså 40, sen höger 2 minus. Höger 5, minus öppnar 100. Vänster 4, minus 80. Höger 6, över krön 100. Vänster 3, minus lång, håll in över krön. Så lång, håll in över krön. 60, höger 5, minus 60. Krön till, vänster 5, över krön. 50, höger 4, minus. Till vänster 5, extra lång, som nyper 4. Sen är det extra lång, nyper 4. 120, kom igen. Vänster 6, över krön, till vänster 5. Till höger 5, som nyper. Till vänster 5, minus över krön, 40. Höger 3, över krön, som nyper 3 plus. Till sen, vänster 3 plus. Sen, vänster 3 plus. Vänster 5, till höger 5, trångt. Jag krön 60, vänster 4 plus. Till höger 5, 60, håll mitt över krön, 120. Vänster 5, lång, håll in över krön, 60. Till vänster 5, minus, håll höger över krön, 120. Höger 5, minus, till vänster 6, höger 4 plus. Höger 4 plus, 30. Här, höger 4 plus, 80. Vänster 3, halv lång, 180. Sen, höger 4 plus, mellan träd, 60. Så sen 4 plus, mellan träd, 60. Höger 4, pass upp, över plan, vänster 1. Öppen, vänster 1. 50. Höger 4, kort vänster 4 plus över krön, 40. Vänster 4 plus till höger 2 som nyper, alltså höger 2 som nyper. Bra, vänster 5 minus. Håll mitt över litet krön, 80. Höger 6 över krön, 120. Höger 5, håll mitt över krön, 150. Höger 6 över krön, 120, pass upp, kort höger 4, 50, vänster 3, minus över krön, trångt. 50, vänster 3 över krön, trångt, till höger 3 plus. Trångt, höger 3 plus, till krön, 180, vänster 2. Där framme vänster 2, 120, 2. Litet krön, 50 till höger 3. 40. Vänster 6. Över krön. 150. Vänster 5 minus, smalt över krön. I höger 5 minus och nyper lång. 50 vänster 2. Lång och sen 50 vänster 2. Vänster 4 plus. Höger 5 som nyper 2 plus. Höger 5 lång som nyper 2 plus. Till vänster 3 som öppnar och nyper här. Öppnar och nyper. Över mål. Höger 5 till 60, höger 2. Bra! Så det blir någon power styrt. Ja. Tveksamt. Någon poäng blir det, garanterat. Ja,